Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt julavsnitt här på min kanal. Fast det är väl kanske mer en efter nyårsavsnitt än julavsnitt skulle man kunna säga. Jag vet inte om det är efter nyår. Nej, det kanske inte är, men välkommen till det här nyårsavsnittet då. Känns det bättre nu? Mår du bra nu? Ja, mår jag bra. Nu nej, mår du bra. Jag mår fan inte bra alls. Nej, men det gör du faktiskt känns inte. Bättre. Ja, du mår aldrig bra. Här har vi utsikt över vit stad, det är fullt av snö, gott om folk kom. Stad i ljus. Juleljus! I alla fall. Här är det julpaket som man inte kan öppna. Det hade varit lite roligt ifall de kunde lägga in. Du vet, man ändå köpt den här officen för miljontals kronor. Och så kan man inte ens öppna paketen och lägga in. Ja, det är taskigt. Jag tycker att det är för jäkligt gott folk. Ja. Nu skiter vi i det och så springer vi upp här. För jag ska hämta mitt nyförvärv. Mm. Jag har ju ett nyförvärv. Nyförvärv, gott folk. Här står den. Vad härligt det låter. De här två fordonen här. De är inte någon större skillnad på, ser ut som. Anyhow, det här är en go-kart, gott folk. Och den är med i Southern San Andreas Superautos.com. Det är en ny Dinka Veto. Det är en modern go-kart här. Ja, det är precis. Det är inte en den klassisk go-kart. Klassik. Ja, nej. Det är en modern go-kart. Och jag köpte specialbyggd det här så att jag fick så här isdubbar på julen. Ja, du fick det? Ja, jag gjorde inte. Jag fick det på nyår. Det var... Anyhow! Jag köpte den här, kostade 995 000. Softis köpte inte den här. För den fick han gratis för han gick in och hämtade den. I'm smart. Jajamän. Och nu när vi spelar in detta så är jag fortfarande grottig gratis faktiskt. Ja, just det. Mm, det är faktiskt sant. Det är det nog inte när ni ser detta. Men det är skitsaksamma. Nej, gissningsvis inte. Tyvärr. Så är det med det. 995 000. En mille. Sen ska vi se vad det kostar att pimpa den här också. I mitt förra avsnitt så köpte jag ju en bil för 3,5 miljoner. Och när jag var klar att pimpa den så var det ju... helvete. Så var ju det en... Förlåt gott folk. Så det är. Så hade ju det kostat typ 4 miljoner att pimpa den. Mm, ja, precis. Ja, totalt alltså, totalt. Ja. Så jag skrev en 4 miljoners bil och det var någon som sa så här. Det var det ju inte, det kostade 3,6. Ja, fast... Gott folk. Men... Det var ju inte gratis att pimpa den. Nej, verkligen inte. Exakt. Det var pengar man hade tjänat ifall sparat. Ifall det var gratis att pimpa. Ja, exakt. Nu är det också så här att jag... folk undrar så här, hur får du alla pengar i GTA? Jag köper... pengar in-game. Fortfarande en återkommande fråga faktiskt. Ja, det är det. Konstigt nog. En återkommande fråga. Vi har sagt det väldigt många, men det är väl många som kommer till det antar jag. Det är möjligt. Man kan ju köpa pengar in-game i detta spelet. Vilket man kan göra i många andra spel också naturligtvis. Eller så tjänar man dem och gör heist och sådana saker, men det känner inte vi har varken tid eller lust med. Det är ingenting med det. Nej. Secondary painted, vad fan? Det är två olika... Oh my god. För visste jag att det skulle vara så dyrt att köpa nya saker till en go-kart. 33 000 för en pimpa engine på den. Ja, det är en dyr motor. Det är en specialist som har fixat den. Gud! Exhausten är ju... Den är lite trött på motorn. Motorn. Åh, herregud. Den är så liten. Ja, faktiskt. Det är ingen ljuddämpare. Nej. Det lär ju vara fruktansvärt högt. Ja, det bör det vara, faktiskt. Oh my god, det är olika heel grips. Ja. Sjukt. Ja, plastik får bli. Som någon skateboard-term. Ja, faktiskt. Healy grippy, det är väl något trick. Healy grippy. I don't know, jag får fråga stämsigt. Ja, gör det. Fan, nu ringer det här också. Har du gjort på riktigt? Ja. Ska vi ta en paus, eller? Ja, det måste okej, vi tar en paus då. Sitter du med ett vapen i handen? Nej. Jo, det gör du faktiskt. Du sitter med en liten Uzi. Gör jag? Ja, det gör du faktiskt. Jaha, ja, jag håller inte i någonting faktiskt. Väldigt otrevligt. I alla fall, gott folk, det var inte så mycket mer att pimpa på det här. Det var typ så här pedaler. Oj, jäklar, vilka glasningar på mig. Det var lite så här pedaler och så var det en ny ratt typ. Och, som typ inte gör någon skillnad alls. Nej, och så var det livery då. Mm. Och nu vart det väldigt ljusigt. Precis. Nice. Du sitter ju här med Uzi nu. Ljus. Jag håller inte i någonting. Jo, du håller en Uzi. Nu är den borta. Nu är den borta. Så. Jag vet inte om vi har sagt det här förut, men det här ljuset.
Det är fruktansvärt. Hade det här varit på riktigt och jag hade gått ut och sett det här. Då hade jag gått in igen. Då hade jag nysig, kan jag ta om. Ja, det här är helt absurt. Jag har ju testat lite det här på nu i pausen medan det var natt, så att säga. Mm. Det känns ju som, du märker inte ens att det är snö. Typ. Nej, jag vet. Den här påverkas i princip ingenting av det. Nej. Inte som en bil. Nej, och den hoppar helt jävligt på minsta lilla kant, typ. Alltså trottoarkanter och sånt, det är ju bara... Det är ju helt sjukt. Ja, den är ju fruktansvärt låg. Ja, kan man göra en dubbelflip med här, tror du? Borde man ju kunna göra. Nej, jag tror inte. Double flip. Om jag kan testa att hoppa på det här lilla hoppet på den här bron då. Brun! Du kommer väl inte upp på trottoaren? Nej, kanske inte. Jo, det gjorde du. Jo, det gjorde jag bara. Åh, det var inte så mycket till fart! Landade du på bilen? Jag landade på bilen! Du! Ja? Du måste hämta din ramp buggy. Vi måste testa. Jag har tänkt på det här också, men det har bara inte blivit av. Ställ dig på min bil. Ja. Egentligen borde man kunna sätta sig på alla fyra. Oj, oh, gud. Men. Det där får vi ta bort från när han skrek så något svärord åt mig. Usch. Oj. Snyggt. Oh my god, mitt framför bilen också. Det var tur att inte du fick den över huvudet. Ja, för jag vill ju inte få bilen i huvudet. Nej, du vill inte få bilen i huvudet. Nej, jag har beställt den. Ja, vad roligt. Man kunde se han om 8 år. Eller 8 år senare. Ja. Det har säkert gått 8 år. Ja. Det var ju massa, vad fan heter han som la upp det? Han brukar göra massa matvideos. Mm. Matgeek? Nej, inte matvideos per se, utan mer så här. Skitsak samma, då fick man se hon som spydde i livesändning också. Jaha! Ja, vi ska åka någonstans och ta fart. Den här var hal på snö, kan jag ta. Kan den Britt-Marie, kör nu Britt-Marie, för fan! Han fick man se. Vad gör du? Det var väl hans morsa som var Britt-Marie? Ja! Och man fick se henne också! Jaha! Det var jätteroligt. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Var ska vi åka? Det är han som är programledare för Lego-tjosan i Sverige. Ja. Programledare för Lego-tjosan. Lego Masters. Vi kan väl åka ut till någon raksträcka någonstans? Är det ett program? Jag tror det. Om man nu är programledare, tänker jag. Snyggt. Jag säger det! Nej. My god! Jävlar vad du flög. Ja, det är som sagt. Man flyger en del. Gud vad mycket bilar det var idag. Ja, det var jättemycket bilar. Om du faktiskt står på den här sidan, på högra sidan här. Ja. Och så åker jag bort och vänder. Ja. Ska jag stå still alltså? Nej, du får komma mot mig. Jaha, ja. Då ska vi backa lite här först då. Den går ju jävligt bra i snön, kan jag säga den här. Ja, det ska bli kul att testa race. Ja. När du väl kommer. Ja, precis. Är du redo? Jag är så redo. Kör då för fan, Britt-Marie! Det är ju inga aktier för den här nu, där det är så halt. Och ja, där kommer det är det väl inte i den här heller. Åh, jävlar! God! Vilken flipp ändå! Min bil tog tvärstopp. Det gjorde den, ja. Jag tror det var för att det lutade lite här. Ja. Vi tog det precis på knäcken. Jag tror man måste verkligen komma i hög hastighet. Vi borde egentligen kört på flygplatsen. Ja. Ja. Ska vi sticka till flygplatsen eller? Ja. För att det här är ju bara... Det är ju lite platt där också. Oj. Hallå. Oj. Ja, fan. Ja. Skyller du dig själv? Ja, den här är snorhal på snö. Du kan vara snor... Vänta, nu ska vi ens? Hit. Ja. Hit, kom, följ. Kom gåendes. Fan vad de flyger ändå! Ja, det gör de. Jag bara kör in under, du vet. Åh, nej. Ah. Det borde varit en sån... fan. Stackars bilarna. Oh my god! Det där är fan kul. Ja, det borde varit en sån liten grej på den här med. Jag hade väl haft en raketboost på den där. Ja. Det hade kolla varit nu, kul. Kolla. Åh gud. Ja. Snyggt. Sjukaste stundtoppet i år. Jag jobbar bara annat länge sen. Och då är ändå året slut nu. Ja, precis.
Jag jobbade på den hela året. Köpte bil. Det kan man säga i början på det står. Mm, ja. Att man har jobbat på den hela året. Jag åker under det. Nej. Året, ja. Fan, men här så kan man verkligen åka in under. Ja, det kunde man inte. Under flygplanet? Ja, det gick inte. Jaså? Jag vill bara meddela att man kom inte under där. Nej. Hopp! Förbannat. Hela vägen bort här. Hela vägen bort där. Hela vägen bort. Hela vägen bort. Där. Vart är vägen här? Jag kör. Gör det. Jag kör på höger sida. Vi är inte på samma bana. Nu är vi på samma bana. Okej. Om minimappen stämmer. Där ser jag dig, tror jag. Jag ser en prick. Ja. Minimappen är lite haj. Kom och hjälp mig. Ja, där. My god! Jag kör ju bara... det är noll kontroll på det här. Har du kört första person? Ja, nej. Gör det. Men jag har så... Jag har såna glasögon på mig. Ja, ta av det glasögon. Såna 80-tals glasögon med orange ljus. Ja. Men då är det ju bra när det är snö, va? Vänta, jag ska ta av mig... Gör det. Och för fan. Oh, jävlar, där flög du mycket högre. Ja, jag kanske ska stå helt still dock. Det såg ut som det här, faktiskt. Jag ska ta av mig min style här. Associar, glasögon, super tinted, white superior glasses. Ja, vit tintade kanske inte är så trevligt när det är snö. Chilla. Testa och kör du, så får vi se ifall du flyger långt istället för högt. Ja. Jag kan väl haft en boost på den där. Jag kan inte köra i first person, för då ser jag absolut ingenting. Nej, jag flög långt jag istället för högt. Ja, precis. Eller, långt. Ja, långt och långt vet jag inte, men du kommer inte upp så värst högt. Jag åker hela vägen bortåt och så kan du komma och så stå still, okej? Okay. Ja. Fan vad den låter mycket mer när man sitter i first person. Riktig gräsklippare. Ja. Det låter lite som ett propellerplan som inte kan lyfta. Ja, ungefär. Okej. Nu tror jag inte den här bilen går så mycket fortare. Här står jag. Ja, jag ser dig. Ja, det är jävligt högt alltså. Ja, det blir en jäkla skillnad beroende på hur man undrar. Och bort på andra sidan och sen kör du på mig här så ska jag se om jag kan se hur högt jag flyger jämfört med den här byggnaden. Jag står här på kanten, okej? Okay? Ja, det är lite svårt att se mitt ute på där kanske. Ja, det är lätt att säga att man flyger högt och så kanske man inte flyger högt alls. Det är ju ingenting att jämföra med. Nej. Fan, vad högt! Ja, men hur, ja, det här är skitsak samma. Hopp! Nej, det var inte så högt. Banne mig. Det var inte jättehögt. Nej, nu när man står bredvid ett hus så var... Ställ dig emot väggen. Hur menar du? Nej, men alltså stå... Här. Här där det är platt. Är det platt? Så här. Med rumpan eller med munnen? Ja, det är jag tar rumpan. Smack! Ja. Så ska jag bara för att testa lite. Du ska köra in i mig. Ja. Vänta nu. Okej. Okay. Den där funkar som en rampbil till... fan är jag det? Där. Till motorcyklar. Det gör den, ja. Ja. Det händer inte så mycket, skulle man kunna säga. Vad liten du ser ut. Vänta. Det är som ett litet barn till rampbilen. Ja, faktiskt. Okej, pappa. Kör nu, pappa. Kör snabbare, pappa. Där åker jag av. Fan! Det går inte. Det var ändå... Men oavsett då. Okej då, vad ska man göra med den här bilen? Vad kan man ha den här bilen till förutom... Alltså... Köra race. Ja. Skulle jag vilja påstå. Nära välkommen. Det går ju att göra race tidigen nu, men då måste det vara moddade race, va? Ja, för att det går inte att välja den där i race. Fast det är en vanlig sportbil. Det är lite weird. Ja, jag tycker det är mest weird att det är en sportbil faktiskt. Här borde jag dö. Men I did not. Ja, det är också... Men det är bra. Det är konstigt att man inte bryter nacken, men det är bra också. Ja, men så man landar upp och ner i den här så borde man liksom inte riktigt överleva, kan jag tycka. Nej, för du landar ju rätt på huvudet. Ja. Hade det varit en fyrhjuling så hade du ju ramlat av. Det blir lite annorlunda.
annorlunda. Det blir lite annorlunda när man bromsar in i sidled typ. Mm, ja, ett annorlunda hopp menar du? Nej, men nu är det min tur att göra på dig. Ja, går det bra eller? Försöker vicka upp den. Ja, jag ska försöka. Så, jag löser detta. Ja, alltså den är ju stark. Det gick inte. Nej, inte jättebra. Nej, det gick faktiskt jättedåligt om jag ska vara helt ärlig. Tänk om man kunde ta en bra fin tumnagel här när jag står uppe på din så här. Ja. Köper den nya ramp go-karten. Ja, du kan fan inte backa. Och käften! Jag kan inte... Fastna i däcket. Ja, det går inte... Så! Nej, fan, nästan... Stanna! Nej. Va? Fuck. Ja, det går inte. Det är lite halt, okej. Okay. Men det är för att det är snö och is på den här... Ja, vi får skylla på det. Ja. Det får vi göra. Gott om folk om, här har den. Den nya go-karten för... Den nya go-karten för 1 miljon plus såklart efter man har pimperonat den. Ja. Fett värt det. Det kan bli coolt att ha i race sen när man får köra lite typ upp och ner och så i tunnlar. Tänk dig wall rides med den där. Ja, det hade varit coolt. Wall rides med knäckare på. Det hade varit nice. Ja. Nej. Nej, kanske inte. Anyhow, gott om folk om. Hoppas ni har en fortsatt bra dag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera så ses vi imorgon i något helt annat. Amen. Ha det bra! Hej då! Hej då!